Monopol är inte den enda risken med marknadsekonomi. Det finns också en oro för att företag gör vad som helst för att sänka priserna. Till och med sådant som är oetiskt ur många synvinklar. Samsung anklagas bland annat för att tvinga sina anställda i en brasiliansk fabrik att arbeta 15 timmar om dagen, nästan 27 dagar i sträck. Pappersbolaget Stora Enso anklagas från flera olika håll för hårdhänt framfart i Kina när de har köpt upp mark där de ska bygga sin fabrik. I Mika Koskinens dokumentär Punaisen metsän hotelli framgår det att Stora Enso använt sig av både hot och misshandel för att köpa mark av kinesiska invånare. Billiga priser handlar inte alltid om en naturlig effektivering av produktionen, utan tyvärr verkar det som om en stor del av de billiga priserna beror på exploatering av både arbetskraft och miljö. Klädproducenterna anklagas med jämna mellanrum för att använda barnarbetskraft eller minst sagt oetiska metoder för att få fram sina billiga kläder. I det här fallet verkar det som om uzbekistanska barn tvingats ut från skolorna och ut på fälten för att plocka bomull. Marimekko har reagerat kraftigt och avbrutit sina beställningar från det väveri som importerar bomull från Uzbekistan. Storföretagen skyller oftast på sina underleverantörer. Underleverantör är ett lokalt företag som producerar en vara eller en tjänst för storföretagen. Det kan hända att det faktiskt är väldigt svårt att hålla reda på vad underleverantörerna sysslar med. Men konsumenterna i till exempel Europa kräver ofta att storföretagen faktiskt tar sitt ansvar och håller reda på sina underleverantörer.